Ibland kan det finnas områden som inte är i spelbart skick, till exempel på grund av barnunderhåll. Dessa områden är märkta med blåa stolpar, målade linjer eller andra markeringar och kallas för markunderarbete. När spelarens boll hamnar i ett sådant område har man följande alternativ att tillgå. Bollen spelas som den ligger. Spelaren får droppa fritt enligt närmaste plats för lättnad. Spelaren söker då upp det närmaste stället utanför det markerade området. Bollen droppas inom en klubblängds avstånd. Observera att närmaste ställe och droppen aldrig kan vara närmare flaggan än bollens ursprungliga läge. Om markunderarbete är markerat med blåvita stolpar eller annan markering gäller spelförbud från området. Spelaren får då droppa fritt enligt närmaste plats för lättnad.